Och det som känner tecknar de här alternativen är ju att de får ju inte samma ringar på vattnet och de brukar inte heller överleva särskilt länge. Så till med dem alten Digipal 1. Det är lite som Kalle Anka, så det spelar egentligen... Kalle Anka är bra eller dåligt. Man vill ha det, liksom, det är en tradition. Mm. Och det pratar... Robin Hoods rabalder och rackartig.